muslimer stängs ute. Vad talar för det, menar du? Jag skrev också att det är praktiserande muslimer som är stängs ute, inte de som hävdar att de är muslimer. Det är alltså många tolkningar av islam. Men islam har bara en tolkning. Islam har bara en tolkning. Hur vet man vem som har den korrekta tolkningen? Det står klart tydligt i Koranen. Men det har vi sett i förra veckans spel, eller mediala så att säga, utspelet, att först börja med Mehmet Kaplan. Och att han hade någon koppling till AKP, som är islamisk parti i Turkiet. Och sen avslutas med att han har uttalat sig kritiskt mot Israel och Israels agerande mot Palestina och jämför det med Nazi-Tysklands agerande mot judar. Och det gör att han tvingas avgå från sin post. Istället Hanif Bali här. Är det så att praktiserande muslimer, de utsätts för en hårdare bedömning än andra politiker? Absolut inte. Vi kan ju bara leka med tanken att han inte vore muslim. Att varken de här två företrädarna från Miljöpartiet inte vore muslimer. De har fortfarande associerats och fraterniserat med islamistiska organisationer. De har vägrat kvinnor, en av dem har vägrat ta kvinnor i hand. Oavsett om du är muslim eller inte, hade du agerat på så sätt, hade du inte varit välkommen och engagerad i de etablerade partier som finns. Sen kan man ju väl säga att är det så att de vill stå för det, det är inget som hindrar dem i ett demokratiskt samhälle att starta ett nytt parti där de öppet deklarerar att vi vägrar ta kvinnor i hand, vi tänker fraternisera med islamistiska organisationer. Och då får de stå för det. Men då kan man inte under falsk flagg vara engagerad i partier som vill ha en jämställdhet som uppbärs av svenska normer. Det är så otroligt intressant. En politiker står här och reducerar jämställdheten till att ta i hand eller inte. I så fall majoriteten av världens befolkning gör inte det. Är de inte jämställda? Vill de inte kämpa för kvinnors rättigheter? Sen hävdar du att de har kontakt med extrema organisationer. Kan du nämna några? Absolut. Mili Görüs, Muslimska brödraskap. Vi börjar med TV4s Kalla fakta igår kväll. Man visade då ett reportage där det avslöjades att pojkar och flickor placeras på olika platser i en buss. Och det är en muslimsk friskola som administrerar detta. Hanif Bali, vad säger du? Det här visar ju på vilka normer som tyvärr dominerar i de här orterna. Jag är ju uppväxt i Husby och man kan bara se tydligt och tydligt hur fundamentalistiska, religiösa, ultrakonservativa krafter mer och mer tar utrymme samtidigt som vänstern har stått i år efter år och inräknat där och fulat ut och använt begrepp som rasist och fiskar i bruna vatten och sådana saker mot alla som har varnat mot denna utveckling. Och vilka är det som drabbas? Jo, människor som ligger längst ner i samhället som har oftast invandrare som försöker kämpa sig fram och etablera sig här. Victoria Kavesa, Moderaterna, rasister. Alltså de för en kulturrasism för att de ser ju, de tar ju hela kulturer och skuldbelägger dem för att de är våldsamma. Och det här är väldigt, väldigt farlig väg att gå därför att det är individer som begår brott. Och när det handlar om segregation i förorten så är jag uppväxt både i Husby och Tensta. Så att jag vet också hur det är i orten. Ja, har det blivit värre eller har det blivit bättre? Det som har blivit värre är att det inte finns några resurser längre. Att man har dragit in resurser i orten. Det är största problemet. Men och att det finns inga förebyggande insatser för ungdomar. Att kunna ha fritidsaktiviteter. Att kunna ha någonstans att ta vägen efter skolan. Det är viktiga saker. Jag växte upp. Det stämmer inte. Fritidsgården har tredubblats. Men det är också hedersförtrycket. Alltså, det finns inget som säger att bara för att du har lite långt att gå till en vårdcentral att du börjar förtrycka din granne för att den är ensamstående eller att den har hund eller att du börjar skuldbelägga din syster för att hon umgås med killar. Det finns ingen relation mellan om det finns fritidsgårdar eller hedersförtryck. Jag vill vidare, Victoria Kavesa, hur menar du att vi ska behandla eller hantera de moralpoliser som uppenbarligen finns i våra förorter? Alltså det är så här, för det första orten som jag kallar det. Vi har under väldigt, väldigt lång tid dragit in resurser i orten och speciellt i ungdomsaktiviteter. Nej. Men det jag kan säga är att när man pratar om hedersvåld eller våld i hederns namn så handlar det faktiskt om dominans, förtryck och det handlar om mäns våld mot kvinnor i första hand. Och det handlar om ett patriarkalt våld och det här får man inte glömma att motivet
är alltid att kontrollera kvinnan. Ja. Och det här finns i hela samhället. Men min fråga var, men herregud, jo, du kan ju inte påstå att, nej, inte Lidingö, att tjejer i Lidingö, kontroll, att tjejer i Täby är under samma kontroll. Är under samma kontroll inte som samma i Husby. Kontroll. Du lever man ju måste... på helt fel planet, nej, jag har om du levt... tror det. Jag vill bara ha svar på den där sista frågan. Hur ska man hantera moralpoliserna i våra förorter eller orten, som du säger? Det är väldigt viktigt att man har ett samtal med människor i orten. De får vara involverade i samtalet. Att det inte kommer utifrån där man liksom hela tiden lägger på den här demonisering av orten som har pågått under det, så Hanif Bali, många moralpoliserna. År. Tvärtom, vi ska demonisera moralpoliserna. Vi ska ju demonisera de som förtrycker kvinnor. De som ger sig rätten att bestämma över kvinnor och förtrycka dem till vardags. Och, men då måste man deklarera detta. För att en del de säger att de är ett feministiskt parti. Nej, det feminist har ingenting att göra att ta i hand eller inte. Många svenska kvinnor... Kvinnor med svensk bakgrund vill inte bli kramat, vill inte bli tagna i hand. Då är de inte kvinnor. Det här är ju jättemärkligt. Ingen har ju påstått att han inte är man eller kvinna, utan vad vi diskuterar här är att vi ska behandla varandra lika. Och om man tar en man i hand, ska man kunna ta en kvinna i hand. Problem som de upplever. Ja, men, det här är ju lite... Nu backar man ju från vad man har gjort och vad begreppet betyder. För att tittar vi på... Det är ju som att kalla Moderaterna för en separatistisk rörelse för moderater. Det går ju inte ihop, den logiken. Vad man gör är ju att man säger att vi har rasifierade som är en grupp och sen är vita en annan grupp. Det är ju vad man gjort i den här debatten. Och det betyder ju att man använder ju bara ordet rasifierad som en synonym för icke-vit eller brun eller någon med min hudfärg. Och det betyder ju att man gör en skillnad på människor. Och man leder till också ett samhälle där vi inte är solidariska, utan vi ska engagera oss efter egna små identiteter och egna små klickar på något, någonting som inte har någonting med åsikter eller moral eller etik att göra, utan med bara vilken hudfärg vi har. Och det är ju helt bisarrt att eftersträva ett sånt samhälle. Det där är ju ditt perspektiv på hela det, ja, det här. Menar du att så många kvinnor med islamisk bakgrund som är forskare, som är i hela islamiska världen, som vägrar ta en man i hand, är inte jämställda? De kämpar inte för jämställdhet. Och du gör det som förordar att alla kvinnor ska ta en man i hand. Då är de jämställda. Menar du det? Nej, jag tycker att politiska företrädare ska behandla människor lika här i Sverige. Så enkelt är det. Och det är de värderingarna vi bär, och det är inget märkligt för partier att stå för. Nu när Moderaterna bland annat har gjort en invit till Sverigedemokraterna om att man kan eventuellt fälla en regering tillsammans med dem. Hur kommer det att se ut? Kommer Hanif Bali i Sverige efter valet 2018 innebära att vi kanske rent av har reseförbud till Sverige från muslimska länder och så vidare? Och då menar jag inte bara som du har sagt nu om att det här är nästan liksom standard i alla länder, utan på riktigt. Vill du kommentera det? Ja, jag tycker det är väldigt roligt med att vi ser en, liksom, en kryptokommunist här sitta och vara ledsen över att inte få åka till USA. Det är lite som att Jimmy Åkesson ska sitta här och vara ledsen över att han inte får åka till Mecka.